Bruckners fjärde symfoni. 1. Sublima bergssidor och barnvagnspromenader i stadsparken. En ung herres gnolande övergår till rytande. Uppspärrade ögon. 2. Ljuv seglats på jul. I grytan vankas oska. Sökandet i minnet. Distraktion. Böljande lock. 3. Den gröna smyger i skogen och avslöjar sig som kung. Berättelser vidtar. 4. Apokalyps och tvätt på tork. Någon borrar sig skalbaggelikt ner i en fråga. De blekblå sjöarna. Vinden härmar något i stor stil. Gud transponeras till människomål. Ett barns uppriktiga humor. Nu är jag borta. Nu är jag här. Titt ut.